Os, vi ska träna zenkutsudachi idag, hur man ställer sig i zenkutsudachi och hur man rör sig i zenkutsudachi, så kallad idogeiko. Så vi ritar upp ett H på golvet med två parallella linjer och en startposition, en linje för startposition. Så vi står med fötterna på den linjen som är startposition. Och sen, vi har två parallella linjer som vi ska röra oss på det. När vi står i fodachi, då fötterna pekar utåt 45 grader, 30-45 grader. Och sen ser vi zenkutsudachi. Och en annan teknik, vanligtvis det brukar vara gedambare, men nu tränar vi bara zenkutsudachi. Zenkutsudachi, gedambare eller zenkutsudachi i det här fallet. Jo, det betyder ta ställning eller bli redo. Jo, då går man ut med fötterna. Upp med händerna, sen kommer tillbaka tills fötterna blir parallella och man drar händerna med kraft neråt. Det ska inte vara slapp, med kraft. Okay. Och härifrån då sätter vi tummarna i bältet för att bara tänka på dachi. Så härifrån, kamaite, det betyder ta position eller ta ställning. Så vi rör höger foten rakt bakåt. På den här linjen, rakt bakåt, utan att ta in eller ut. Vi ska inte gå utanför linjen. Så. Den foten som är pekar framåt, det står precis som det är. Den andra rör sig 45 grader och vrider sig 45 grader i förhållande till startlinjen. Så. Där. Då, tänk på att underbenet ska vara lodrätt. Överkroppen ska vara lodrätt. Och bakre benet ska vara helt rakt. Så. I den här positionen då ska vi gå fram. Så jag visar en gång till. Där är det joi. Kamaite. Hyä! Mekiai. Så. Där. Då ska vi gå fram. Vi behåller böjningen i det knä. Vi kommer fram till startlinjen. Och fram startlinjen det får börja sträcka på sig. Och foten börjar vrida utåt 45 grader. Medan den foten som var 45 grader blir rakt här. Framåt. Och sen vi kommer fram och ställer oss i dachi. Varför vi ska behålla den här böjningen? För att vi ska inte gå upp och ner. Utan vi ska vara i samma höjd hela tiden. Härifrån. Så, härifrån. Då kommer vi hit. Och sen ställer vi oss i zenkutsudachi igen. 45 grader fötterna, 0 grader framåt eller 90, det beror på hur man ser på det, och rak överkropp. Så nu har vi inte mer plats att visa, men det blir samma sak med vänster. Att man går fram och när man kommer fram, det är väldigt viktigt att ni håller överkroppen rakt. Det är många gånger jag ser att man har den positionen, till och med i högre grad. Högre delade, men försök inte göra det. Se till att barnet, så det viktigaste det är den bredden på dachin och längden. Och att man har fram benet lodrätt. Och så. Sen vi kommer med flera lektioner senare. Och